välkommen till första intrycket. Och idag ska vi kolla på Agent Freddy. Någon jävla groda. Jag vet inte. Den här valdes och skickades in till oss av en av våra title card-tecknare, Stina Rudebjer. Och den har fått 5 stjärnor av 5 förhoppningsvis. Ja. Av Extrabladet. Det är ändå prestigefyllt. Aldrig någonsin hört talas om. Nej, det har sett. Kollar man dock på baksidan så känns ju det som samma typ av animation som den här trollet i parken. Kolla IMDb här. Freddy Frog. Regissör John Acevski, eller Acevski. Han är känd för Agent Freddy. Han har varit regissör för Agent Freddy. Han har skrivit manus till Agent Freddy. Han har producerat Agent Freddy. Han har gjort soundtrack till Agent Freddy. Så han har ju en fullspäckad IMDb. Ja. Sida. Men det verkar som att han har bara gjort en film. Och då gjorde han allt. Skrev manus, regisserade, gjorde soundtrack. Och det var Agent Freddy. Det här var hans passion project. Ja. Det står till och med, Felix. Han kom på idén till den här filmen på 70-talet. Så det tog honom verkligen 20 år innan han fick den här filmen gjord. Alltså, så det kan verkligen vara alltså, hans livsprojekt. Ja, att det här är något livsprojekt. Ja. Den har 5,2 av 10. Då kanske den här 5 stjärnor på omslaget var 5 av 10. Kan mycket väl vara. Ja. Då så. Kör vi. Då kör vi. Jag börjar tänka på... Vänta, va? Vänta. Retigheterna. Det var jättemycket stavfel. Vad i helvete? Per Samuelsson, ansvarig utgivare. Vad har du gjort för fel? Får hon nog gå om skolan några gånger? Alltså. An amazing fantasy of a new kind. Är det här trailern eller är det själva filmen? Ja. Stäng inte av än. Det är en amazing fantasy, jag lovar. Då bär jag dig bort från elden. Just det. Med svensk tal och sång. Jag tänker dig lika. Det här låter som så här en jävla Mariah Carey-låt. Fast en sabbad version av det. Ja. Woo, shit. Här kom titeln in rullandes. Okej, en tom balkong. Ja, det har varit väldigt tomt överallt, måste jag säga. Ja. Någon som har verkligen bara fotat sina oljemålningar. Ja, men typ. Åh, en gren. Lite löv. Verkligen en uppfattning om vad filmen handlar om. Alltså. Ja, eller hur? Fler träd. Den falsetten. Kom av frakans. Det är helt dött. Det är inte en enda rörlig bild. Men undrar om det kommer vara det. Kanske inte en alls. Ja, där var de. Någon rör sig. Där borta någonstans. Fredrik var verkligen inte någon vanlig pojke. Han var en prins. Och hans far var en magisk kung. Han är inte bara magiker. Han är en magisk kung alltså. Messina, kungens syster och Fredriks faster. Till skillnad från kungen använde hon sin trolldom till onda ting. Gör de ett djur till ett annat djur? Shit vad ont. Ingen som har tänkt på att hon ser ut att vara skitond. Tidigare. Tänk att, hon kan ha en ond plan. Hon ser ut som en jävla orm. Verkligen bokstavligt talat. Men vi bara låter henne bo i slottet. Hon är säkert schysst. Oj, vem kan det vara? Vem ser redan ut som en orm? Jag vet inte. Och har samma färgschema till och med. Men du har ju samma färgschema som... En mening som inte yttras tillräckligt ofta. Ett så ohyggligt djur som en orm hade nämligen aldrig förut skådats i den kungliga skogen. Va? Ja, det har aldrig funnits en orm i hela landet alltså. Nu bara kom den. Men vi vet redan vad en orm är, trots att vi aldrig sett ormar. Den här jävla magiska kungen. Inte särskilt magisk. Nej. Jag menar, han kunde inte ta på sig chef från att trilla från en häst. Precis. Kunde inte överleva ett fall. Så, ganska kass magisk kung. Fredrik insåg att Messina var ormen som hade dödat hans far. Oj, han insåg det. Det krävde mycket efterforskning här. Alltså. Ja, hon ser ju verkligen ut som en orm redan. Så alltså, jag fattar inte vad... Och nu blir han... Freddy the Frog. Shit, men jag tänkte inte på att grodor kan ju hoppa. Ja, liten lucka i mästerplanen där alltså. Det fanns väl inga grodor i det här kungariket heller? Nej, det är första grodorna.
Tycker ni gör för lite krädd? Uppfinnarna gör djur hela tiden. Ja, ja där har de verkligen använt sprayverktyget i paint för bara. Mm. Över hela. Simma som en prins. Okay. För prinsar är kända för att simma så jävla bra. Ja. Det är det alla som ställer upp i så här stora simtävlingar som grejer. De är ju prinsar, 100%. Ja. Lite långdraget det här alltså. Ja. Vi fattar ju nu att han kommer komma undan. Och så det finns liksom ingen spänning här. Men annars hade filmen aldrig hänt efter det som inte kommer här efter liksom. Oh, vilken tur. Han blir uppäten av en annan fisk. Eller en annan orm eller vad det är för något. Det är Loch Ness-djuret. Det är ju Nessie. Jaha. Utanför Frankrike. Mm. I havet. Ja, ja. Ja. Helt ljudlös skrik också. Ja. Din lilla fula groda. Det här känns som att det borde vara typ en slutscen. Ja, alltså med den här typen av effekter så här. Ja, det här är klimaxet på allt. Kan de göra det större än detta sen? Ja, ja. Du ska se slutet på Agent Freddy. Chill. Jag heter Nessie förresten. Hur gammal är du? 10. Men det, alltså, han köper väldigt snabbt att typ så här, så det här djuret han träffar på nu kan prata med honom. Och att han typ bara, jag är väl en groda nu antar jag. Typ så här, han säger ju fortfarande att han är en prins, men menar han bara, jag får väl vara en groda nu. Sina telepatiska krafter för att ta bort det. Okej. Och nu dog han. Jaha. Det är filmen slut. Och så låg han ner på mig. Alltså, va? Jag måste ta mig hem till mitt kära Skottland. Oj, oj, oj. Satan, ja. Fan, varför behövde han ens simma ner? Alltså, vad händer nu? What? Flyger genom rymden, va? Varför behövde du simma för livet då? Ja, du kunde ju bara flyga ut i rymden så hade du klarat dig. Ja. Vad är detta för skit? Alltså, ingen kommentar. Nu ska vi bara... Man går vidare till det här bandet som spelar. Vi ska bara köpa det här, ja. Och super han ju för... Knausigt. Jag undrar om det var i originalmanuset på 70-talet eller om det kom till senare. Va? Nej, frågan. Det var ju visionen redan från början. Oj, vad känner man igen det ifrån? Kan man faktiskt snott rätt av från Snövit och de borde vara kanske? Ja. Ja, Disney återanvänder ju animation i flera filmer. Va? Så då kan ju de använda deras animation. Jo, va? Är det vinter nu? Nu har han bara bott där ett tag, alltså va? Jaha. Vadå, han gömde sig för alla grodorna och sen nu så är han bara en del av... Av grodsamhället. Ja. Och prankar eller, folk. Va? Ja, var är han ens? Vem är han? Jag vet, vilken av dem är Freddy? Ja. Ja, rest in peace. Allt var bara en fälla. Ja. Nu är det... Okej. Okay. Alltså, herregud. Det går så snabbt. Ja, alltså, ja. Skit. Skit efter skit efter skit. Vad är det här nu då? Ja. Det var bara en mög. Ja. Det är bara, de kom på så här 10 knasiga scener. Vi måste få med alla. Skitsnabbt nu. Vi har inte råd att höra animerarna så länge så det får bli en kort animation. Men nu är det sommar igen. Jaha. Han kände sig vilsen och ensam. Om du nu ska föreställa att han, grodan, är... Så här, Freddy är utanför bland de andra grodorna. Mm. Då borde de ju, alltså vad ska man säga, visa det tydligare än så här. Ja. Inte bara, här är 10 grejer när han hade roligt med de andra grodorna. Och han känner sig så utanför. Precis. Då är det den ordningen de har visat det i liksom. Ja. Jag är ingen. Jag är ingen. Groda. Så kom det sig, groda vänner. Groda vänner. Fuck sake. Med hjälp av sina magiska krafter reste Freddy världen över och genom tiden. Alltså, Nu har han rest genom tiden. Medan vi gjorde det här tidsklippet så reste Freddy genom tiden. Han flyttade till staden Paris och var så fantastisk med sina magiska krafter att det bara var naturligt att han blev hemlig agent. Det var ju bara naturligt att han blev... Och nu finns det levande bilar också.
Och såklart så är hela stan helt död också. Ja, så, han hade ju magiska krafter. Och då blev han ju såklart hemligen. Som att typ, inget konstigt. Nej, nej, det borde ni ju förstått redan från första början. Jag behöver ens förklara liksom. Alltså, det har hänt så mycket på några sekunder. Ja, jo. Allting går... Hur kan han vara hemlig agent och då står i tidningen? Alltså... Det är precis. Han är inte så jävla hemlig. Alltså. Herregud. Vad är det? Han har jobbat i 20 år på den här filmen. Och det var det som tidsklippet. Och sen blir han hemlig agent i framtiden. I vilken ände börjar med den här idén? Liksom? Ja. Han ville ha en groda som var hemlig agent. Det var det. Men typ så här, hur ska jag få honom till att bli hemlig agent? Jag vet. Han har en magisk pappa som är en magisk kung. Och så är det en kvinna som är en orm egentligen. Och så, ja. För det är ju den logiska följden. Ja, tankegången där. Mm-hmm. Vad är det här för karaktär? Alltså, jag vet inte. Vi vet knappt vem Freddy är. Ni får inte slänga in dem här. Lugnt. Nu är de i London. Eller är de så dumma så de tror att det här är Frankrike också? Ja, Big Ben ligger väl i Frankrike? Nej. Va? De... Vilken byggnad var den som bara tog det en... Det var Towern, heter det väl? Ja, det var det. Ja. Men var det fåglarna som gjorde det? Vad är det här? Nej, det var någon stort skepp eller någonting. Ja. Vad är det? Vad är detta? Alltså, varför fokuserar vi på detta? Ja, det är Independence Day innan Independence Day. She. Fast med en groda. Vad händer med Freddy? Precis, var är grodjäveln nu? Liksom? Ja. Men vi får bara höra att jag sen reser till framtiden. Ja, sen blir jag en hemlig agent. Det klippte i en annan story. Alltså, det här är ungefär lika irriterande som att detta skulle hända i verkligheten. Ja, att det kom in några fåglar och bara skrek en rätt i ansiktet. Jag har bett franska säkerhetstjänsten skicka hit sin bästa agent. Varför har ni inte själva? Varför har ni ingen egen groda? Som ja. Men alltså, istället för att bara visa de här tidningsartiklarna som de visade, så kunde de visa att när han faktiskt gjorde lite stordåd som man fick liksom se att han var en bra agent. Mm. Nu var det bara, titta här, det här hände off camera. Så körde han bil lite grann alltså. Ja. Kolla efter. Alltså jag såg det här omslaget. Mm. Hade inga som helst tankar på att det kunde vara så här illa. Nej. Alltså hur fan går han? Oh, här inne var det häftigt. Ja, det här är ju en Daphne Fortescue, en av våra bästa forskare. Mer känd som... Förtjusande angine. Och i och med att grodan var magisk så blev de självklart kära. Ja, precis. Knasigt. Så, exakt samma tankar. Varför går alla så jävla konstigt? De sträcker sig efter någonting medan de går. Ja, en stödhandtag i luften. Det är precis. Alltså. Vad är detta nu? Vad ska de göra nu? Skulle de inte stoppa det här onda? Nej. Nu ska vi på hästkapplöpning. Jag vet att nästa ställe kommer ta bort en av hästbanan. Jag bara känner det på mig. Hä? Det där är väl den här onda... Ja, hon har också rest tiden för... Ja, varför? Och vem fan är det där? Någon som hon har bara hittat den i framtiden och bara, vi delar samma så här, idé om hur man ska ta över världen. Han är typ som om serietidningsbutikssnubben från Simpsons och Jafar kombinerades. Lite så faktiskt. Ja. Så. Alltså, vad är hon ondas motivation? Hon vill ha kungariket. Mm. Så vad gör hon här? Hon fick väl det? Precis, och det var jättelänge sedan. Ja. Och för att komma hit så måste väl hon också gått fram i tiden. Ja. För annars lär väl hon ha dött av ålder, eller? Ja. Så. Eller, va? Men hon sa ju att hon svor att hämnas på den här grodan. Men ändå. Ja.
Ja, men hon kunde ju aldrig ana att han skulle bli hemlig agent i framtiden. Precis. Okej, så det är då denna som har gjort att byggnaden bara försvinner helt mystiskt. Ja. Ingen har sett den. Mm. Trots att den är fullständigt enorm. Ja. Det är ju inte dåligt animerat. Nej, det är faktiskt slöseri. Mm. Med ändå helt okej animation. Ja. Varför är de i Big Ben nu? Varför är de dit? Sa de någonting att bara, ja nu jävlar ska vi ta Big Ben? Vi kanske missar det eller någonting, men... Ja, jag antar det. Men... Men då, det bara är de där. Det går så snabbt, allting. Ja. Ditåt! Vänta, va? Vad är det för musik nu? Och här på den här scenen där Big Ben har försvunnit, känner jag, lägg det mest funky beatet som du kan hitta, alltså. Det är dags om det är sångnummer nu säkert. Ja. Vad är det för gäng i bakgrunden? Snart så är världen min. Det är så, det är så jävla konstigt. Och så bara står där. Fan, diggar detta alltså. Så jag bara böjer knäna upp och ner. Ja. Det här känns verkligen som att typ så här, andra filmer har sådana skurklåtar. Mm. Vi måste också ha en. Ja. Även om vi inte har någon riktigt bra idé till en. Ja. Bara, här kan hon rycka åt en mikrofon och bara sjunga lite. Precis. Och alltså, vems idé var det att ha sådana jävla typ så här funky gitarrer i bakgrunden på den här skurklåten? Det passar inte alls. Texten också bara, jag är så ond. Jag gör onda grejer. Ond eller ond jag. Det är allting annat går så jävla snabbt. Men det här har verkligen bara stannat upp filmen. Ja. Bara, nu, jag är ond! Och sen är det... Ni hade inte så mycket tid på att berätta berättelsen. Och det var det här vi lade så mycket krut på. Ja. Wait. Va? Du fick en annan färg där. Ja. Okej. Sicket jävla antiklimax. Bara, pip. Och sen bara... Så hennes onda plan är så här. Samla souvenirer. Ja. Världens elakaste souvenirsamlare. Typ det. Ja. Varför är hon orm fortfarande egentligen? Ja, hon kan ju... Hon kan ju bli en människa igen. Ja. Det var ju bara en tillfällig grej för att... Jag vet inte varför, men alltså... För att skrämma hästen så att kungen trädde på dog. Ja, och nu? Ja. Nej. Okay. Nej, men det var bara som skulle fatta. Åh, visst ja! Det var ju hon! Åh! Herregud! Vet du vad? Han typ så bara, du, jag fixar detta. Så blinkar mot henne. Så nu är det alltså han som är huvudskurken. För det är uppenbarligen han som har den här motivationen till att samla ihop alla de här... Ja. Så den här ormen, det är bara en... Det är bara en sidekick nu. Ja. Men varför har hon då tagit sig in i framtiden flera hundra år? Slutligen kommer hela ett land att stå helt stilla. För att ni snott några hus, okej. Okay. Ingen vet ju vad klockan är när Big Ben inte är där, va? Vad är nu detta? Var är först en Nessie? Ja. Som etablerades i början och som på baksidan bara typ så här. Grodans vän Nessie som knappt har synts i filmen. Vad händer? Får jag sett inte det här. Nej. Söver han ner hela England. Så alla de här byggnaderna kan på något sätt skapa en stråle som söver ner folk. Ja. Men det söver inte ner de som är där. Nej. För, ja, jag vet inte varför. Men, ja. Ja, börja sjunga eller dubba så vi kan göra just nu. Om det inte är en magisk sång. Ja, klart. Det är Nessie han har ropat på. Ja. Och de har liksom träffats en gång för skit länge sedan. Ja. Och det var väl inte ens på jorden. Det var inte ens på jorden. Jo, det var. Eller han flög ju iväg och så kom han tillbaka ner på jorden. Så han typ såhär. Ja, jag vet inte vad det var. Det kan vara en annan planet. Okej, så nu bara teleporterades hon hit. Ja. 700 år senare. Oj, min kompis är i trubbel. Bäst att sticka dit då. Jag hörde honom sjunga i ett annat universum. Alltså han borde vara död. Han håller annat bra alltså. Och Freddy, din franske smickler.
lärare. Kan ni skynda er innan han dör? Rädda honom nu kanske. Ja, nu skulle han väl kunna flyga som han tidigare. Istället för att åka långsamt därifrån. Mm. Ja, alltså, han har väl haft de magiska krafterna hela tiden. Yeah. Att han kan flyga genom rymden. Så det är mycket som borde vara ett problem. Farmor, är det därför det är groda som du har berättat om för oss? Varför skulle du berätta om en jävla groda som du träffade en gång för 700 år sedan? Ja, de pratade knappt. Ja. Han bara flög iväg direkt. Ja. Nej, nu är det sångnummer igen. Ja, det är det. Ja, där är det band där. Så här är kul. Har ni tid med detta nu? Ja. Verkligen. Alltså, om man tittar hur lång filmen är så kommer det här ta upp lite för mycket av den speltiden. Milkshake. Men vad sjunger han? Så jag vill göra milkshake eller vad? Jag vet inte. Jag tror att det här är antagligen inte viktigt för storyn alls. Nej. Det hade inte varit kul om Loch Ness-djuret hade ett sångnummer. Fan, vi gör det. Men vad ska vi lägga in det i filmen? Ja. Det kan vara klimaxet på filmen. Ja. Alltså, jag fattar inte vad det är vi kollar på. Så jävla konstigt. Ja, alltså, det hade behövt så mycket andra grejer tidigare. Ja. För att det här skulle vara... Nu har de kiltar också, va? Ja. De har inte förtjänat det här sången. De har inte förtjänat det i storyn, liksom. Hela texten också. Alltså. Lå, lå, lå. Ja, den fick de jobba i 20 år med. Alltså. Ja, jag förstår. Men det här tror jag inte är ett fall där typ så här, den svenska översättningen gör det sämre. Nej. Jag tror att det hade nog varit precis lika dåligt om vi såg det på engelska. Ja. Men det är verkligen... Vad är text till lådan? Bara, åh, jag är störst och bäst. Jag är störst och ondast. Jag är störst och godast. God som guld. Så jävla dåligt är det. Ja. Substanslöst skit. Ja. De har antagligen bara tänkt på typ så här vill jag att filmen ska se ut. Och så här vill jag att bilderna ska... Det är knappt ens det. Bara, det här ska vara med. Det ska vara med en massa Loch Ness-djur och dinosaurier. Och sen så bara kommer en orm och så är det för 700 år sedan. Så kan jag vara tidsresare. Ja. Så, gör min film nu. Det är som att ett barn kommit på det. Ja, men typ. Tänk så var snubben som har gjort allt detta. Mm. Tänk så var det när han var, typ så här, när han var liten. Som han hittade på den här storyn. Så kolla upp hur gammal han är. Ja. För det är mycket möjligt. Det då makar mycket av det här sens. Ja, jo. För alltså, det känns som den typen av story som är typ Axe Cop, om du kommer ihåg det. My name is Flute Cop. Sign up here. We have a gang of dinosaurs to kill. Det var typ så här, det var en unge som typ berättade en story för sin pappa. Ja. Och sen så typ så här ritade han en serie utav det och den typ inget av det make sense. Men det är det som är roligt för man vet att det är ett barn som har kommit på allting. Ja. För hade det varit inramningen till detta. Mm. Så hade det faktiskt funkat mycket bättre. Det hade varit kul. Man vet. Ja, precis. Så det inte är ju. När han sparkade, fötterna var inte ens i närheten av dem. Okej. Okay. Blup, blup. Ni ritar detta, ni behöver inte hålla avstånd. Precis. Jag vill inte att de skulle skada sig. Lägg undan dina vapen, för du kan aldrig fly härifrån. Lägg undan dina vapen. Alltså, du. Nu ska jag söka upp det här soundtracket på Spotify. Ja. Alltså. Fan, jag vill höra den här. Lägg undan dina vapen. Fan vad den är grym. Fan, tårar varje gång. Vad gör han nu? Okej, nu tar han stenen. Ja, men va? Va? Så är det vad som hände? Nej. Han bara slängde den på golvet. Och det räckte. Det var det. Nej, Freddy the Frog soundtracket finns inte på Spotify. Besviken alltså. Ja, fan dåligt. Om någon på Spotify ser detta, fixa det. Ja. Fan. Vill höra lägg under dina vapen nu. Varför har han inte använt sin magi tidigare? Ja. Vad skulle det där föreställa att han typ kom ihåg att fan jag har ju många krafter? Ja. Nej, men för fuck sig. Bara kör upp den i rektum. Den borde ju verkligen rätt. Vi har de försvunna byggnaderna och vi vann striden. Nej, vi är säkra nu. Fienden är fullständigt krossad.
Men det är fienden inte. Håll er undan. Familjeangelägenheter. Akta dig, Freddy. Är ni listigare än du anar, Scotty? Alltså, ska han stå och förklara för dem nu bara, du, den här ondingen, alltså, hon är listigare än vad ni anar. Ja, hon står precis här bakom, jag kan bita när som helst. Vad jag ska. Så, Freddy. Va? Var det hon? Det fattar inte jag. Nej. Shit, jag har trott att det var en orm hela tiden, alltså. Vilken skepnad du än väljer, ska jag besegra dig. Nej, inte den skepnaden heller. Åh, nej. Så hon kan verkligen byta till vilken skepnad de vill. Mm. Jag får välja om de här sketna... Men vad är hennes mål nu? Nu ska hon bara hämnas. Ja, men... Antar jag. Ja. Innan dess var det bara att hon var ond. Ja, men typ. Är inte det här ett jättekast grej att förvandla sig till? De bara trampar på den. Hoppa en gång på den så är den död. Som så mycket annat i filmen så det här är inte förtjänat. Typ så här, de har inte byggt upp storyn på ett sätt så att vi bryr oss nu. Nej. Utan det var snälla, bara kväv sönder den jävla jorden. Oj, exakt samma animation som en gång tidigare, fast nu är det spegelvänt. Oh, vad smart. Det sparar ju både tid och pengar. Va? Så nu bara komma loss, okej. Okay. Ja. Fast sen, den här jävla Nessie. Jag vet inte vad händer med henne. Var tog hon mig nu? Hon har ju fullt sitt syfte nu. Hon gjorde ett sångnummer. Alltså, nu har de han inte ens. Och när blev han liten? Ja, det var ju när han var på Big Ben. Blev det? Ja, först gjorde de Big Ben stort, sen gjorde de det litet. Och då blev han också liten. Jaha, okay. Men, om nu han blev liten eller stor tillsammans med Big Ben, borde han blivit stor. När de förstorade Big Ben, men dra ju den här mystiska spaken. Åh! Oh. Och det hade de precis räknat ut, så det skulle... Ja. Freddy! Du har visst fler beundrare här ute. Freddy, kolla där ute! Kommer du ihåg de här karaktärerna? Ja. Och där var de som vi saknat så. Och där var samma bilder, ja. Tre gånger. Tredje eller fjärde, jag är inte helt säker. Alltså. Och kom ihåg, Fredrik, du är mig alltid kär. Glöm inte det när du förvandlas till en groda och hoppar in i framtiden och blir en agent, okej? Okay? Ja, för de har ju en sån etablerad relation, va? Ja, snälla någon. Herregud. Ja, det var en riktig jävla peacefilm. Tack för att du önskar den här, Stina. Alltså, helvete vilken film. Stäng av skiten nu. Så... Ja, alltså, var ska man börja med den här filmen? Man förstår ju att han som gjorde den här filmen bara har gjort en film hela sitt liv. Mm. Alltså... Ja, alltså, jag är glad att ingen lät honom göra fler efter det. Ja, men man hoppas verkligen att det var att han var en liten unge när han kom på idén. Jo, eller att, då är jag ändå beredd att köpa mycket av detta, typ så här, varför det är som det är. Ja. Men om han var vuxen när han kom på det, då... då har någonting gått snett i skallen, alltså. Det kan ju också vara så att det kan vara ett budgetproblem. Att han hade skrivit ett manus som var typ så här till en och en halv timmes film. Eller flera filmer kanske. För det känns nästan som att det skulle kunna vara flera filmer. Jo. Men så har de bara typ så här, nej, alltså, vi tänker inte lägga så mycket pengar på detta. Ja. Så vi får skala ner projektet till något mycket mindre än vad du har tänkt dig. Mm. Så då har han liksom fått ta bort bitar som kanske hade varit viktiga för att etablera karaktärerna ordentligt och de här relationerna som de då ska ha. Men så har han ändå inte, alltså han har verkligen bara tryckt ihop det istället för att välja en del av storyn som hade funkat som en separat film. Mm. Han måste få med allting. Jo. Han hade bara en chans. Så. Att så. Ja. Åh, herregud. Alltså, det här var... det var en upplevelse. Wild ride, alltså. Ja. Jag trodde verkligen att den skulle vara så här konstig. Nej. Ja, men man är ändå glad att man sett den. Ja, jo. För den är värd att kolla på, om man säger. Definitivt. Den är så skum. Ja. Vet ni vad? Vi brukar göra Patreon-omröstningar där man kan rösta fram filmer vi ska kolla på i de här första intrycket-avsnitten. Ja. Ni kan också vara med och rösta fram filmer. Spana in vår Patreon-sida som finns i länken i beskrivningen. Det var riktigt bra delivery för det här. Ja, eller hur?
Den tar vi. Den tar vi vidare. Inga upptagningar. Nej. Bra jobbat. Ja. Wow! Ska bara okay. Sträcka på mig lite. Okay. Ja. Det var allt för idag. Tack för att ni kollade. Ses i nästa video. Hejdå. Hejdå. Hej. I sommar kommer vi åka på en Felix recenserar bioturné. Vi kommer komma till 9 olika städer och visa upp hela 6 nya recensioner av Dingo Pictures tecknade mästerverk. Dessutom kommer vi ha Q&A med publiken efteråt och en fanträff där man kan komma fram och ta bilder, få saker signerade eller vad man nu vill göra. Och städerna vi kommer till är Karlstad, Eskilstuna, Malmö, Stockholm, Örebro, Uppsala, Östersund, Göteborg och slutligen Helsingborg. Biljetter finns att köpa på montefiantonbiljetter.se och kostar 200 kronor. Vi ses där!